41 och 50, fyra stycken uppgifter igen, lös ekvationerna. Så vi börjar med A. Då har vi 3x, och därmed 10 lika med 8x. Den som vi flyttar är den som minst, så 3x är minst, så flyttar vi den, så gör vi till 0. Så gör vi till 0, minus 3x båda led. Så den här är 10 är lika med 5x. Dividerar vi med 5, dividerar vi med 5, så får vi x är lika med 2. Vi ska testa om det är sant, så 3 multiplicerar med 2, och därmed 10 är lika med 8 multiplicerar med 2. Det här är 16, och det är 16. Det finns en frågetecken där. Då har vi gjort x är lika med 2 som är rätt då. Den är ju rätt. Tar en annan penna så att ni blir inte förvirrad. B. Så har vi 5x är därmed 3 är lika med 2x är därmed 15. Den är minst är 2x, så det är den som vi ska göra till 0. Så subtraherar vi båda led med 2x. Då har vi 3x är därmed 3 är lika med, den här är 0 nu, 15. Om vi subtraherar båda led med 3, så har vi 3x är lika med 12. Dividerar vi båda led med 3, så får vi x är lika med 4. Ska vi testa om det är sant? Så har vi 5 multiplicerar med 4, och där är med 3. Är det då lika med, det är frågetecken där, 2 multiplicerar med 4, och där är med 15. Det här är 23. Och 8 plus 15 är också 23. Så 4 är lösningen. Vi tittar på C. C är den då. 7x. Och där är med 5 är lika med 6x. Det är den här som är minst. Så vi ska subtraherar båda led med 6x. Så den här blir 0, så skriver jag också 0. Den försvann inte, det blev bara 0. Så har vi x addera med 5. Och sen addera, då har vi 5 vill jag inte ha, så subtraherar jag båda led med 5. Den här är 0 nu, så har jag bara x kvar, en negativ 5. Ska vi se om det är sant, så har vi 7 multiplicerar med negativ 5. Addera med 5, är det då lika med 6 multiplicerar med negativ 5. Så den här är negativ 35. Och där med 5 är det då lika med negativ 30. Svaret är ja. Så 30, negativ 30 är lika med negativ 30. Tar vi D. Så har vi 9x. Så trahär med 4 är lika med 6x och därmed 11. 6x är det minsta, så om vi subtraherar båda led med 6x, jag vill göra det till 0. Den här blir 0, så är jag 3x. Subtraherar med 4 är lika med 11. Jag vill inte ha negativ 4 där, det är därför jag adderar det med 4 båda led. Så är jag 3x är lika med 15. Dividerar jag båda led med 3. Så har jag x är lika med 5. Så, här är det x är lika med negativ 5. Ska testa om det är sant. 9 multiplicerar med 5. Subtraherar med 4 är det lika med 6 multiplicerar med 5. Och där är med 11. Där är 45. Subtraherar med 4 är det då lika med 30. Och där är med 11. Så har jag 41. Är lika med 41. Då är det rätt också. Så allting vi kontrollerade i svaret. Och det var sant. Så alla som vi har fått är rätt svar. Eller rätt lösning. Eller rätt rot heter det.